Da sitter jeg her sammen med meg selv. Litt uvanlig setting det her å være på denne siden av kamera. Jeg tenkte noe som jeg faktisk skal stille selv, så tenkte jeg passe på å ta en liten presentasjon om meg selv også. Det er ikke alle som vet hvem jeg er. Andreas heter i hvert fall jeg, og det er jeg som er da videoreporteren på iform.no. Begynte å jobbe, jeg tror det var helt tilbake i 2004-2005 på iform. Jeg begynte faktisk allerede da å lage små reportasjer fra konkurranser. Da var det med at jeg skrev liksom hva som hadde skjedd, skrev om de forskjellige klassene, skrev om de forskjellige utøverne. Jeg satte jo også da og på den tiden der og dømte selv, var dommer. Så da gjorde jeg små noteringer og skrev. Ja, skrev, det ble som en artikkel da. Tok en del bilder og litt sånt der. Sen i, nå var det 2010-2011, så begynte jeg med disse filmreportasjene da. Og ideen fra det fikk jeg rett og slett ifra den godeste Mitsuru Okabe, eller hva han heter, som lagde de her Battle for the Olympia-filmerna. Da han ble med de som skulle stille i Mr. Olympia, da ble han med på trening. Så litt sånn det startet med at jeg ble med utøvere på trening. Så holdt på med det noen år nå. Og nå skal jeg som sagt stille selv, i tillegg. Og det er vel kanskje ikke alle som vet, jeg har jo stilt en god del ganger før. Startet faktisk i 2002, debuterte jeg i Athletic Fitness. Og det var stort den gang, det var liksom en NM da var på en helg. Og da var det Athletic Fitness en dag, og så var det bygging en dag. Det var bare det som fantes. Og jeg husker i min klasse i Athletic Fitness så tror jeg vi var en 24-25 stykker. Og det samme byggeklassene, det var jo liksom 10-12 stykker i hver eneste klasse. Men det har jo forandret seg litt gjennom årene. I hvert fall stilte 2002, 2003, 2004 i Athletic Fitness. Hadde som best beste plassering. Jeg tror den andre plass på Stavanger Open i 2004. Jeg tror det var faktisk Edmund Johansen som slo meg på styrken. Han var litt bedre i kinsen enn meg. Sen i 2007 så ble det Classic Bodybuilding. Og sen etter 2007 så har det egentligen varit sån, eller de första åren så var det, jag stiller väl kanske till nästa år då. Jag har ju liksom tränt hela vägen. Men så har det bara inte blivit av på nå sista åren, så egentligen både lysten att konkurrera och vad ska jag säga, motivation till det inte varit där, för jag får så mycket, vad ska jag säga, av den här konkurrensefølelsen når jeg er dels da på trening med utøvere, og ikke minst da når jeg er på konkurranser, da etter en sånn her NM-helg eller Sandefjord Open-helg, og det går i 100 i faen hele helgen. Jeg er så lei kropp og dietbrott og alt som er etter en sånn helg, så da har jeg liksom fått nok. Men i hvert fall nå så i det var i mai, slutten av mai, så følte jeg at formen min ikke var helt der den burde. Jeg prøver alltid å holde meg i sånn tålig grei form, men jeg følte at det var litt for mye da. Så skulle jeg ta meg litt i bedre form, og også med tanke på at den godeste Knut Øynes har jo sin årlige styrkekonkurranse med max antal dips, max rep på 1,5 ganger kroppsvikt i marklöft.
och 300 meter roing. Den konkurrensen vann jag ju i fjol. Så då måtte jag ju försvara titeln i år. Så jag tänkte att då kan jag, då tar jag passa på och ta mig i lite bättre form, för då går ner lite i vikt. Då blir dipsen bättre och marken blir också enklare. Och så la jag väl ut någon bilder, en sån formbilder då i, kan det ha varit slutet av juli. Det var en sån grej form. Och så fick jag massa frågor om vad ska du stilla eller? Och jag bara nej. Jag ska bara ta mig i lite bättre form. Och så började jag tänka då bara, fan, kanske det har varit göj. Och så tänkte mer och mer på det, tog en prat med Jesper Olsen. Och det som spurte då att jag var om en gammal man har lust att konkurrera, vad gör jag? Vilket team ska jag ta? Nej, då var jag välkommen hos dig. Så sa att okej, då ska jag ta och tänka över helgen då. Och tänkte på detta och jag bara fick skicklig lust. Så mötte jag Jesper och så kikade vi på formen och hvis jag skulle räcka Sandefjord Open då så måtte jag trå till lite. Så nu i august så har jag kört ganska hårt på dieten då. Men formen har kommit sig väldigt bra. Så jag är väl egentligen att jag aldrig har varit i så god form som jag är nu. Så jag gläder mig skicklig till att stå på scenen igen. Det ska bli väldigt gøy. Lite synd att, eller nu stiller jag i master. Ja, jag är master. 44 år är jag. Så stiller jag i master och i senior också här i Sandefjord. Men till NM då så stiller jag kun i master. Men här i Sandefjord så är det, då är jag självklart alene i master, så det är lite kedlig. Och sen i senior då så blir det en open klass, och där är vi väl en 4 eller 5 stycken. Så är det någon i vart fall då. Och det blev bilderna från invägningen sen. Anyways, det var väl egentligen det jag hade på hjärtat, bara att fortälla lite. Så hoppas det följer med på i form i helgen. Och heja på mig när jag är på scenen på söndag. Classic bodybuilding. Over och ut.